Fru Bäckman? Har det hänt något? Var är Jörgen? Vad fan är det där? På lekmannaspråk så är det en bortskuren ansiktsutarmning. Sara Beyer har sagt upp sig. Och jag förutsätter att den personen inte möts av några förutmjukande attityder som försvårar tjänstgöringen. Känner du till om din man var hotad på något sätt? Ja, det ringde på en man när Jörgen var ute med Fiffin. Ja. Tror du att hans fru kände till er relation? Att jag blev gravid. Att den som vanärar familjens heder får sona för det. De flesta muslimer är emot det.